Hej och välkommen till den här korta presentationen av en ny utbildning till samtalsterapeut. Jag heter Pia Marie Kianius och är socionom och legitimerad psykoterapeut. Jag har medverkat vid många utbildningar och den här är extra spännande för att den går via E-universitetet och baseras helt och hållet på nätkontakt och telefonkontakt via Skype. Nya spännande tekniker som ger möjlighet till nya sätt att möta människor och tillfredsställa behov. E-hälsa är det nya sättet att möta människor. Du kan sitta var som helst i världen och arbeta. Och dina klienter, dina kunder eller dina patienter kan också nå det och få den information de behöver vid den tidpunkt som de själva väljer. Så titta gärna in på vår hemsida och ta reda på mer om den nya spännande utbildningen till e-samtalsterapeut. Välkommen!